så kallade tonsilliter. Nu är det så att detta är en vanlig diagnos på vårdcentralen. Patienter söker ofta med halsont, och det gäller att veta att huvuddelen av genesen, alltså orsaken till halsont, är virus, och allmänläkarens jobb är att hitta de som troligen har bakterier som orsak till besvär från halsen, där den halsinfektionen kan lindras eller botas med antibiotika. Till hjälp finns det så kallade centorkriterier som hjälper till att bekräfta patienter som har streptokocker i halsen. Det finns risker vid obehandlad bakteriell tonsillit, alltså vid halsfluss orsakad av streptokocker. Tidigare fanns det fler risker i Sverige, till exempel poststreptokockglomerulonefrit och reumatisk feber. Idag är dessa diagnoser mycket sällsynta i Sverige sedan länge, och därför ska man inte behandla patienter för att man är orolig att man ska förhindra dessa sjukdomar eller komplikationer. Däremot har man möjlighet att kunna se att man kan hindra halsböld, så kallade paratonsillit, genom att behandla med antibiotika, men då kan man även få halsböld av virus, och då finns ju ingen behandling att ge. Så det är ju inget totalt skydd mot halsböld. Sen finns det också fördelar med att inte behandla patienten för halsfluss. Till exempel så spontanläker halsflussar inom en vecka om de orsakar streptokocker. I normalfall brukar det vara så. Men om man sätter in antibiotika lite för sent så påverkar man förbättringsgraden måttligt. Och så gäller det att tänka på att om man behandlar med penicillin, så kallat carbapenem, så stör man den normala floran i halsen, vilket de närmaste 12 månader lättare ger nya infektioner från halsen. Centerkriterierna då, som kom till 1981 från en professor från USA, anger hur stor risk det är att man har streptokocker i halsen beroende på vilka symptom man uppfyller. Om man inte har några kriterier alls, alltså en normalfrisk person i Sverige, så är risken 2-3% att man har streptokocker i halsen av grupp A-typ. Så om man bara söker med halsont och säger jag var sjuk även förra månaden, så är risken 2-3% att man har bakterier i halsen. Eller om patienten säger att den vet att den har streptokocker i halsen, alltså 2-3% risk att den har streptokocker i halsen. Om patienten hotar med att byta vårdcentral, det återstår fortfarande bara 2-3% som har streptokocker i halsen om de bara söker för detta symptom. Om man nu ska kalla det ett symptom. Vissa säger att det gör väldigt ont i halsen, eller att de bara har ont i halsen. Som sagt, har man inga fler symptom i samband med halsont, så är det 2-3% som har streptokocker i halsen. Men om vi säger att man utöver halsont söker med feber över 38,5 temperatur, så ökar risken till 3-7%. Alltså skulle man ta ett test från halsen, så skulle 3-7% ha streptokock A i halsen. Skulle man utöver feber, halsont och beläggningar på tonsillerna, alltså att man skulle se prickar i halsen, vita prickar på halsmandlarna,
så är risken 14-17% att man har streptokocker grupp A i halsen. För barn mellan 3-6 år räcker det att man har bara rodnade och lite svullna halsmandlar för att det ska ge samma risk. Ömmar det samtidigt över lymfkörtlarna precis vid käkvinklarna, alltså vid halsen när man trycker utanpå halsen, så är risken 30-34% att man har streptokock typ A i halsen. Och skulle lägga på ännu ett kriterium, alltså att man inte har hosta, det är alltså ett symptom som pekar på streptokocker i halsen. För vid hosta så brukar det oftast vara att man har virus. Virus brukar ge mer generella besvär. Men säg att man inte skulle hosta, ont över käkvinklarna, prickar över halsmandlarna och feber över 38,5 samtidigt som man söker för halsont, så uppfyller man 4 kriterier och alltså har risken ökat till 56% att man har streptokocker grupp A i halsen. Och då kommer det till att man, när man uppfyller 3-4 kriterier, ska ta ett streptokock A-prov från halsen på alla över 3 år. Så finns det vissa diagnoser som inte riktigt kan gå under dessa kriterier. Säg att patienten söker väldigt påverkad, förvirrad, alltså konfusion, har andningssvårigheter som vid epiglotit, eller är det svårt att svälja saliven, alltså inte bara att man har ont när man sväljer utan till och med svårighet att svälja saliven, då pekar det på epiglotit, alltså ett betydligt värre tillstånd med betydligt större svullnad från svalgtaket. Och om man är extremt kraftig halssmärta, ensidig, så kan det peka på halsböld. Om man har svårt att gapa, om man har mycket svår lokal smärta både på halsen, bålen och i extremiteter, så skulle det kunna vara en betydligt mer allvarlig infektion. Och kommer halsontet samtidigt med diarré och kräkningar, så kan det vara toxinpåverkan av grupp A-streptokocker, alltså en betydligt värre form av infektion som satt sig i mag-tarmsystemet. Men dessa diagnoser är som tur är väldigt ovanliga. Difteri med membraner på tonsillerna, alltså som du kan se på högra bilden längst till höger nere i hörnet här, som tur är ovanliga sjukdomar idag i Sverige. Men skulle man uppfylla någon av de här symptomen, så rekommenderas att patienten skickas direkt till sjukhus för att träffa öron-näsa-halsläkare eller annan specialist på sjukhus. Det är viktigt att tänka på vid antibiotikaförskrivning för halssmärta att alltid ta streptokock A-prov innan man sätter in antibiotika, och att detta prov ska vara positivt, alltså som pekar på att man har streptokocker. Man kan inte bara definiera eller bedöma att patienten har streptokocker genom att titta ner i halsen. Snabbtest som CP och LPK, alltså blodprov, kan inte avgöra någon vidare bra om man har virus eller bakterier i halsen. Det är viktigt att även informera patienten på vårdcentralen eller vid telefonkontakt att om inte patienten blir bättre från sitt halsont inom 3 dagar, att den hör av sig igen till vårdcentralen om de fått rådet att bara behandla med smärtstillande på grund av misstanke om virus i halsen. För läkarna på vårdcentralen så kan det vara bra att veta att många patienter nu för tiden har höga krav på vården de får och att de vill bli besvärsfria snabbt.
vilket tyvärr inte alltid är så lätt att uppfylla då virus inte har någon bot idag. Även patienter som har milda symptom från bakterier från halsen och inte uppfyller mer än 2 kriterier av centokriterierna kommer ha någon större nytta av antibiotika. Det förkortar knappt en halv dag om man får antibiotika, till priset av att de lättare blir sjukare de närmaste 12 månaderna. Det finns en hel del läkare som inte verkar följa centokriterierna, vilket är bra att veta. Att det skulle vara bra att sprida kunskaper om att centokriterier finns och vad de finns till för. Med centokriterierna kan det bli lättare att motivera patienter varför man inte vill eller varför man vill ta ett snabbtest för streptokockgrupp A vid halsinfektion. Till hjälp så finns mallar eller kalkylatorer på nätet, till exempel på internetmedicin. Om man går in på den här länken ovan, internetmedicin.se/centokriterierna, så kan man få hjälp att kryssa i olika kriterier och få ett svar om man ska ta snabbtest eller inte. Här fyller vi 3 kriterier, ser då att programmet rekommenderar att man tar ett snabbtest och ger antibiotika om detta skulle visa sig vara positivt.